Tillsammans bor Pernilla och Christian i ett stort hus på Lidingö som går under namnet Villa Wahlgren. Huset har dessutom fått ett eget konto på Instagram, där Pernilla ofta lägger ut bilder från huset. Nyligen lade hon ut en bild på ett nytt inredningsprojekt som hon tagit sig an. Hon har nämligen inrett en arbetsplats åt Christian. I ett hörn av deras sovrum har han fått ett skrivbord där han kan sitta och jobba. Christian behövde en egen arbetsyta i huset, och jag tyckte att den outnyttjade hörnan i vårt sovrum skulle vara en perfekt plats för ett skrivbord. Inte helt lätt att hitta ett skrivbord som både funkar i ett hörn och passar in stilmässigt, men hittade detta lite ovanliga på Ellos som passar perfekt tycker jag. Tänkte först att jag skulle olja in bordet, och kanske byta benen, men nu har jag börjat vänja mig och kanske behåller det som det är, vad tycker ni? Obs! Christian älskar det som det är, och älskar att sitta i vårt stora mysiga sovrum och jobba, skriver Pernilla i inlägget. Flera av Villa Wahlgrens följare på Instagram har dock reagerat på Pernillas inredning. De menar att han ju kunde ha fått en lite större arbetsplats, särskilt med tanke på att det är ett så stort hus. Det borde väl finnas ett arbetsrum med förvaring och hyllor i ett så stort hus. Stackars Christian, blir inklämd i ett hörn, skriver en person i kommentarerna. Så stort hus, kan du inte hitta ett litet eget rum till kontor åt honom, skriver en annan. Men inte ska han väl behöva sitta i sovrummet och jobba den stackaren. Dåligt med förvaring i skrivbordet så ett eget kontor borde han väl kunna få, tycker en tredje. Men de finns också de som tar Pernilla till försvar och menar att det är jättefint som det är. Är nog skönt med egen hörna och få vara i fred när han jobbar. Ni har väl ofta folk i huset. Perfekt tycker jag, skriver en person. Så snyggt arbetsbord och lampan också. Där kommer han sitt bra och arbeta, skriver en annan.